Tjena gänget, välkomna tillbaka. Idag så skulle jag vilja snacka om två spel som jag sett fram emot väldigt mycket. Det ena är redan släppt och det andra kommer under nästa år. Vad är dessa för två spel då? Jo, det ena är ju Bakuru. Som jag har sett fram emot jättelänge. Släpptes ju i Japan förra året och det såg ganska mörkt ut för att vi skulle få en release här i väst. Men så helt plötsligt så var det Spike Chunsoft som tweetade ut att ja, den 3 september så släpper vi Bakuru här i väst. Överraskade väl allihopa för de flesta av oss hade väl redan gett upp då. Så det var jättenice. Men det var ju tyst om en fysisk utgåva. Något som jag har då velat ha sedan spelet utannonserades. Men ganska nyligen så avslöjades då att de kommer släppa en fysisk utgåva också och den utgåvan kommer 25 februari 2025. Så om ni är som mig och vill ha det fysiskt så får vi vänta lite till. Annars så finns spelet både till Switch och Steam här i väst. Och jag har ju hört att Switch-versionen kan vara lite halvdan sådär med frame drops och kanske inte det bästa optimerade. Medan Steam-versionen ska vara riktigt nice. Men det som intresserar mig så här mycket, eller det som intresserar mig med det här spelet är just det att det är en spirituell uppföljare till Musical Ninja-serien. Då att Goodfeel, som utvecklar Bakuru, jobbade ju då tidigare för Konami, en del av dem, och arbetar då på Musical Ninja eller Ganbare Goemon-serien som den heter i Japan. Och framförallt då Musical Ninja Starring Goemon till Nintendo 64 som är ett av mina absoluta favoritspel till den konsolen. Och när jag såg Bakuru för första gången när det avslöjades så kände jag liksom bara det här att amen, det här är ett nytt Goemon-spel liksom nu skrud. Och ja, sen dess har jag liksom längtat efter spelet. Det är färgglatt, musiken verkar vara en del humor också i typisk Mr. Ninja-stil. Alltså det är så mycket med det här som bara lockade mig. Och det ser bara ut att vara ren och skär spelglädje. Jag längtar oerhört mycket efter att få sätta tänderna i det. Så ja, än så länge så är det väl det som står högst upp på min lista när det gäller februari. Det kommer väl en del andra releaser där också, men Bakuru får faktiskt gå före. Det hade ju varit nice om det hade kommit lite tidigare, men vad gör man? Det är också den västerländska versionen innehåller ju en hel del uppdateringar. Bland annat då så har de ju arbetat på performance och sånt här så att den västerländska versionen även på Switch är ju bättre än det japanska originalet. De har tweakat fighterna lite grann, eller stridssystemet, så det är mycket smidigare här så. Det blev en bättre version för oss västerlänningar ändå. Så som sagt, jag ser jättemycket fram emot att få spela det. Och det är ju inte det enda spelet jag ser fram emot för Sony hade ju sin State of Play för ett tag sedan nu. Ja, det var väl en underdrift att säga att it blew my mind. Där visade de nämligen en spelsamling jag aldrig trodde vi skulle få se. Eller en spelserie jag aldrig trodde vi skulle få återse på moderna plattformar. Och det är Lunar Remastered Collection. Och alltså, som jag har sagt till andra när jag har berättat detta att jag mer eller mindre bara tjöt rätt ut när det kom. Det var en sån stor överraskning för mig så det liksom blev ett tjut, sen blev jag tyst och sen fick jag liksom en liten blackout därefter för jag kommer inte ihåg vad som utannonserades efter Lunar. Det liksom tog en tid för mig att liksom hitta rätt igen. Och för er som har lyssnat på mig sedan tidigare eller känner mig sådär.
vet ju att Lunar Silverstar Story Complete är ju det japanska rollspelet som fick mig att bli kär i JRPG. Så den här samlingen är ju väldigt, väldigt viktig för min del och redan ligger man nära hjärtat. Har ju originalspelen till PlayStation 1, men den här samlingen och släpps typ till allt. PS4, PS5, Xbox Series S och X, Xbox One och PC och Switch. Så liksom, vilket format du än vill ha eller spela på så är det bara att tuta och köra. Jag tror jag ska dubbeldippa. Har jag sagt till mig själv. Gung Ho som ger ut spelet har ju också sagt att det kommer en fysisk utgåva eller att de arbetar på en fysisk utgåva. Vi vet bara inte om det blir någon retail-release eller om de arbetar tillsammans med Limited Run Games. Vilket känns som den mest logiska grejen här med tanke på att Limited Run Games gav ut Grandia Remastered eller Grandia Collection åt Gung Ho sen tidigare, så det känns som att de fortsätter det här samarbetet. Jag skulle bli väldigt förvånad om det inte är en Limited Run Games exklusiv grej. Jag hoppas naturligtvis på en retail-release. Men vi får väl se. Men här då. Både Lunar och Lunar 2 baseras ju då på sina Complete-versioner som är PlayStation 1-versionerna. Det kommer innehålla ny engelsk dubbning. Och det finns japanska ljudspår så ni kan vara lugna, ni som inte diggar det. Det sägs att de använder Working Designs originalskript med en del modifikationer som att ta bort pop-referenser och göra det mer streamlinat till spelet. Och just nu är väl Lunar Remastered Collection ett av de spelen jag ser fram emot allra mest. För det första så har jag inte spelat Lunar på jättelänge. Och liksom bara tänka på det här känner jag också sånt en sak som gör mig bara tårögd för. Jag trodde verkligen det var helt chanslöst att få någonting mer med Lunar eller bara att det skulle släppas om överhuvudtaget. Så ja, det ska bli jättespännande att se och jag ser fram emot allt nytt folk som kommer få en chans att spela dem och se vad de tycker. Så jag är jättespänd både för min egen skull och för folk som ska få spela dem för allra första gången. Jag hoppas verkligen att folk kommer gilla dem. Ja, så det var väl det för den här gången. En liten kortare video, men bara för att prata lite grann om min hype inför dessa. Så ja, tack för denna gången gänget. Ha det gott. Hej.